My name is your mother is bad in the world. The best suck. Oh my god, fucking piece of shit. Your mother is fat like a pig. Fat. Fat. Or like a cow. Fat. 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 Change nickname, Kelvin. You are not Kelvin Klein. You are Sucker Klein. Oh, fuck you, bitch. Bah. What? Fan smockar han någonstans då? Här är jag. Den första var lite rolig. Ja. They'll never expect me here. No one has ever done that in the history of Coda. Jag fick panik, jag vet inte vad jag gör. Det är ju bara kissa som dödade också. Jag vet inte. Det är så jävla skit. Alltså jag är åh vad gal, mitt huvud snedde typ. Ja, bot, snälla, bro. What the hell? En ny tunnel. BDT. Ah! The fuck? Vänta. En myra bet mig. Va? Han bet mig. Va? Jävla hora. Jag fick galen myra. Pushing B. Gör du? Jag vet inte. I'm telling you. Jävlar, du nystar där alltså. Ändå. Jag skulle springa CV så missar jag, skulle hoppa på räcket så missar jag den andra kanten och råkar hoppa ner till sidospan. Oh nej. Moment Silver 2. Den buffrade asmycket. Och alltså annars gör den aldrig, det är asrandom. Att det, den gör det vissa kuddar för mig med. Ja. Jag har läst lite om det, det verkar vara att du inte har någon sån här typ kvalitetsändring. Ja, det så kan du typ bygga upp lite ibland. Ja. Det finns inget du kan göra mot det, för det har typ inte med ens internet att göra. Ibland kan jag liksom inte lagga på någonting, men ibland inte laggar jag på nice saker. Cool. Nej! Eller om vi spelar ja, ett ja. Ja. Vet du, du har stor chans på Dragon Lore. Wow. Det är sant. Ja. I trust. Bara inte Dragon Lore så gör du för mig. Då är inte vi vänner längre. Ja, vi gör inget. Har du kvar min Evil Dameo förresten? Jag såg den här nu. Vad sa du? Ja, jag har kvar det, ja. Bra. Ja. Vad är det nu? Vad är det för what? Nej, Mattis. Öppna lådjäveln. Nej. Öppna den. Eller vad händer? Vad gör ni? Varför skrattar ni sådär? Varför tittar du inte på streamen? Ja, men jag gör ju det, men hur jävla långt bak är jag? Men sluta buffra! Men Helga har ju sett, varför har inte du sett? Men du buffrar ju! Jag är jättelångt bak. Varför buffrar för dig inte för Helga? Du är ju fan... Jag vet! 10 000 gånger bättre. Vad får du för något? Jag får damp! Bort! Alltså nej! Nej! Alltså, Star Trek också, alltså nej! Wee! Sådana battle scars så det bara går, men ändå. Jag orkar inte. Så här, vi kör en med en. Först när till... Alltså Robin, du ska inte få någonting om mig om du lyssna, vinner. Lyssna. Det här är dock rätta peeling alltså. Vi kör en med en. Först till 20 kills.
Om jag vinner så får alla dina knivar. Om du vinner så får du min kniv. Det är ju inte värt för mig någonstans. Är du CP i huvudet eller? Varför vill jag ha en kniv istället för fyra? För att min kostar 7000 spänn. Vadå då? Dina knivar kostar typ knappt 1,5. Nu är det så här. Att jag har fyra knivar och det finns en anledning till varför jag inte tradar upp. Jag ska inte. Hade jag velat haft en kniv så hade jag köpt en kniv. Eller liksom... Du är som en jävla player, Mattis. Ja, jag vet. Du bara vill ha massa brudar. Ja, men okej, okay, vi säger så här. Vi går på varsin date liksom. Bruden frågar typ såhär, bara, men vad har du för knivar på CS liksom? Det är ju det som är intressant. Och du säger typ, bara, nej men jag har en M9. Och så tittar de bara på mig och bara, aha, vad var du då? Nej, jag har fyra knivar. Tror inte du att jag tar en männen eller vad? Tror du på riktigt på fullaste? Logiken är så jävla stark här. Ja, alltså. Sen är hon bara inte intresserad av dig överhuvudtaget. Nej, det är sant alltså, det är sant. Du går hem ensam med en kopp kaffe i handen och donken. Nej. Jag går hem och får ligga. Käften. Jag vill inte höra min verklighet. Så är det bara. Hur kommer det på fråga liksom? Mattis bara kommer in på dejten och bara, förresten, har du frågat Robin hur många knivar han har? För jag har fyra knivar. Och Robin har bara, en. Jaha, faktiskt guy. Det kommer väl vara så. Nej men okej, okay, om vi säger så här, vi säger så här, detta är faktiskt ett bra argument. Du är en pimp. Okej, okay? du är pimp. Hemma så liksom bevarar du alla dina horor. Jag tror att du kommer upp med knivar igen. Man tar upp alla knivar. Nej men seriöst, du är en pimp. I ditt hus så bevarar du alla dina horor. Alla dina horor sitter i soffan och chillar. När du kommer in i ditt rum sitter du med en hora som är väldigt, väldigt dyr egentligen. Men du har bara en. Vilket betyder att det kommer inte gå lika bra för dig liksom. När jag kommer in i mitt rum så har jag fyra horor, mannen. Men okej, okay, då kollar vi så här då. Nej, nu är det sista. Du har fyra horor, jag har en hora. Dina horor är Rosie O'Donnell. Okay. Du har fyra horor, jag har en hora. Ja. De hororna du har är liksom Rosie O'Donnell typ. Liksom, det är inga snygga horor alltså. Det är riktigt, riktigt fula horor. Jag ska kolla. Billiga men många. Och jag har en riktigt dyr och det är liksom Megan Fox. Liksom typ. Så... Oh jävlar, hon är fan fin alltså. Nej, det är inte. Okej, vi ser så här. Att om du skulle köpa sex, okej, visst. För vissa vill du ändå att bruden ska vara snygg liksom. Ja. Men ditt absolut main goal med att betala pengar liksom för att få njutning. Du letar ju egentligen bara efter en tjej liksom. Eller hur? Jo. Fast de... Okej, men tänk så här också. Du är en kund. Du går till den snyggaste horan du kan träffa, alltså Megan Fox säger vi då. Ja. Hur många affärer tror du hon har haft? Hur mycket pengar tror du hon har dragit in? Inte så många. Du tror inte att om Megan Fox stod på... Du, ja, men lyssna nu. Ja, men det är också lite så här, hon är dyr. Det är inte många som kommer köpa henne då. Ja. Så att rent tekniskt sett så förlorar du på det. Istället för mina billiga horor som kan... Men då tjänar jag ju ändå mer... Okej, vi säger när så här. När jag får en kund. Om vi säger så här, jag är kund. Jag går till dig bara, jag har hört att du har jävligt fina horor. Fast egentligen har du bara en, men det vet inte jag. För jag har bara liksom köpt utav din enda hora liksom. Ja. Och då säger jag så här. Att min enda fantasi som jag aldrig kommer få, för jag är asful och äcklig. Det är en trekant. Jag vill att du ska fixa det. Hur gör du nu? För den är klurig. Jag kan dra upp ända till en femkant. Den var faktiskt jobbig alltså. För att jag menar... Frågan är hur många knivar hororna har. Alltså jag tänker lite mer så här också. Du kan ju bara använda en kniv åt gången. Så varför inte ha en riktig... Jo, men vadå? Finns det bara en kund? Eller vadå? Ah,
Det finns bara en kund i hela världen, eller vad? Snackar inte om kunder, snackar om knivar, eller? Han kör fortfarande hororna. Jaha! Vadå, hallå? Jag är in en server, så hoppar jag bara in. Men alla mina... Alltså du vet, behind! I can't! What do you want? You don't cover! Fly! Sorry, så jävla retard. Helt löjligt, de är så dåliga på allting de gör i hela sitt liv. I alla sina dagar. Ryssar kan inte göra någonting bra. Överhuvudtaget. Så är det inte bra, nej.